Ja, för att få en verklig nulägesbild så valde vi att göra en omfattande undersökning till våra medlemmar. Och vi har då över 7000 svar och vi delade också upp dem mellan förtroendevalda och anställda respektive medlemmar. Och vi har ställt frågor om förekomsten av sexuella trakasserier och kränkande särbehandling. Men också mer allmänna frågor kring trivsel och om man känner sig trygg i partiet. Och det är ju som sagt en väldigt omfattande undersökning. Det var ganska höga siffror ändå tycker jag. 2% som svarar att de har utsatts för sexuella trakasserier. 10% som säger trakasserier överlag. Vad säger du om den andelen, de siffrorna? Det är svårt att jämföra den med andra, för så vitt jag vet så är det, vad vet jag, inte några andra partier som har gjort liknande undersökningar, inte som jag har sett och redovisats öppet. Men vi tyckte det var väldigt viktigt, vi vill veta var vi står också för att sen kunna mäta igen och se om de åtgärder som vi föreslår, om de får någon effekt. Så det har varit det viktigaste för oss. Vi ska självklart ha en nollvision när det gäller sexuella trakasserier och annan form av kränkande särbehandling. Så det är väldigt viktigt att veta hur är läget och sen som sagt rekommendationer för att det här inte ska hända igen, och om det gör det, hur ska partiet då agera? Men om du tar 2% av 7000 svarande, då är det alltså 140 personer som har utsatts för sexuella trakasserier. Hur många av dem har gått vidare med det, anmält? Hur många av de här fallen har utretts? Det vi kan se i enkäten är ju att det är mindre än hälften som säger att de har anmält av de som säger att de har utsatts. Och de har också angivit skäl. En del menar att det var närmsta chefen eller någon nära ledare eller att man tyckte att man hanterade det bättre själv. Så det är också en siffra som vi måste fundera över. Hur gör vi det lättare att anmäla? Att man vet vem man ska vända sig till och att man känner att det är lönt. Om det väl inträffar. Men vi ska... Varför borde inte målet vara att alla som har blivit utsatta anmäler det på något sätt? Självklart. Så är det så. Men man måste börja någonstans. Och då vet vi att det är uppenbarligen inte ens hälften som har anmält. Och det är ju... Det föreslår vi åtgärder kring att det ska vara lättare. Att man vet, att man ska veta var man ska vända sig och hur man ska gå tillväga. Av de här som då svarar att de utsätts för trakasserier, hur nära i tiden ligger det? Är det, kan man säga, jag har svarat ja på det, men att det handlar om någonting som hände för 10-20 år sedan, eller är det sånt som har hänt i nutid? Det är ju blandat och det finns också angivet i enkäten att man får svara till tidsintervall. Så det är både sånt som har hänt långt tillbaka i tiden och sånt som har hänt mer nyligt. Hur allvarliga trakasserier är det? Får ni en bild av det också i den här stora undersökningen? I den här undersökningen så utgår vi från vad man svarar på. Så att vi kan inte bedöma arten, men det är allvarligt nog som det är. Vi måste ju ha nollvision när det gäller den här typen av beteende. Och det är också därför som vi föreslår 15 skarpa rekommendationer för att både förebygga och få en bättre partikultur. Jag ska gå över på det då, vad ni vill göra åt det. Jag läste att ni bland annat vill ni inrätta en whistleblower-funktion. Ja, det stämmer. Så att man vet vad man ska vända sig. Antingen man själv är utsatt eller att man ser att någon annan har råkat ut för ett beteende. Vår första rekommendation handlar om att ett sånt här arbete kan inte bara ske i ett projekt, som en engångsprocess. Utan det måste genomsyra hela partiets arbete. Det kan inte vara ovanpå eller vid sidan om. Det måste vara integrerat i verksamheten för att fungera. Vi föreslår också att partiet inrättar en nationell ledarskapsutbildning som också innefattar utbildning kring de här frågorna. Sexuella trakasserier och kränkande särbehandling. Och sen ska det väl, ni ska fortsätta att följa upp det, att det ska ingå i verksamhetsberättelsen hur man arbetar mot trakasserier. Ja, vi rekommenderar ju att det ska in i partiets verksamhetsplaner på olika nivåer, och då måste man ju också, det rekommenderar vi också, att följa upp kontinuerligt för att också veta åt vilket håll utvecklingen går. Blir vi bättre eller, ja, vilket vi då inte hoppas såklart, går åt fel håll. Men hur lång tid tror du det tar? Alltså, dels är ni säkra på att det här ger effekt, och hur lång tid tror du det tar innan man då kan minska den här förekomsten av att människor blir trakasserade när de håller på att arbeta politiskt?
Det måste ju ske med fart. Man måste ju börja agera. Men jag tror man måste göra det hela tiden. Jag tror aldrig att vi kommer att komma i mål och säga att nej, men nu är vi klara. Nu är det noll. Men det är naturligtvis vårt mål. Men jag tror att det här behöver göras under lång tid och ständigt påminnas om. Det är ett arbete som man inte kan göra lite då och då. Eller säga och fixa att nej, men nu är det här projektet klart. Och ni kör igång med det direkt eller? Nu är vi färdiga med rapporten. Jag har överlämnat den både till stämman och till partistyrelsen. Och jag förutsätter att den nya partistyrelsen lägger det här på bordet på sitt första möte. Vad kommer det sig att man inte har uppmärksammat och agerat mot det här tidigare? Det vi vet är ju att det är ett utbrett samhällsproblem. Vi är som politiskt parti måste ju ta ansvar för vad vi gör. Och jag tror att själva MeToo-hösten och hela det uppropet gjorde ju att det satte fokus på att det här problemet är så utbrett i hela samhället. Det blev en väckarklocka.